Hur mycket vill du anpassa ditt tangentbord? Med Keychron från Q1 HE kan du göra en hel del och dessa kommer med Gaterons 2.0 Hall-effektbrytare som erbjuder snabbare feedback och där det går att justera aktiveringspunkten för varje tangent och programmera varje tangent, och dessa har stöd för QMK, vilket gör det idealiskt för produktivitet och spel där man har mycket keybindings. Grym byggkvalitet får vi också då Q1 är tillverkad med en CNC-bearbetad aluminiumram som ger både robusthet och en premiumkänsla, men framförallt med hjälp av de lagren som är under brytarna, som denna ljudabsorberande skummodul som dämpar tangentljud och förbättrar skrivkänslan. Förutom det är det också trådlös genom en 2,4 GHz dongel med en 1000 Hz pollingfrekvens eller med Bluetooth 5.1. Vi får RGB-belysning, brytarna går att byta ut utan lödning då detta är hot swap och det är anpassat för både Mac och Windows. Detta 75% tangentbord kombinerar hög kvalitet, funktionalitet och flexibilitet.